tre fulla divisioner beroende på hur det går för baron då. Ja. Plus Gallo. Nytt på listan kanske ni har sett nu är att Gallo och Scandfox har kört lite taktisk spaning i veckan. Två företag cirka. Och Gallo har valt att köra spaningen idag. Men det har ni koll på. Den heter då, anropsnamnet på den heter Volger 98. Och det är för att vi har en virtuell konflikt kan få här om vi öppnar gruppen Gul 3 till exempel. Men det är den virtuella världen. Men jag har valt att kalla den Volger 98 idag på radion. För då vet vi vad det är för något. Så. Det här ser spännande ut. Det där är som vanligt. Tänker vi på. Då börjar jag målspela lite grann. Och flygstaben underrättsavdelningen rapporterar att strategiska spaningen har uppmärksammat ett stort antal flygföretag från norr till basområden i Tbilisi via Beslan. Signalspaningen observerat radiotrafiken i området och bekräftar följande. Stormakt röd strategiska bomb, transportflyg och specialflyg har flyttats till Tbilisi med närliggande flygfält Soganlug och Vasiani. Därav så har S-37 underrättelsepluton utfört taktisk spaning med två spaningsföretag som har tittat närmare i aktuella områden och lokaliserat målen. Tbilisi, där är det baserat just nu TU-22M. M24-or, helikopterar. Soganlug är IL-76-or, M24-or. Mi-24-or. Och Vasiani, där har vi två A50 Mainstay och Mi-24. Lätt motverkan på samtliga baser i form av T-90 stridsvagnar och spritan infanteri. Vid tillfället vid den taktiska spaning så var det inget observerat fientligt flyg vid tillfället. Och alla måldata har redovisats till divisionerna. För några veckor sedan i spelvärlden här så bekämpade vi strategiskt bombflyg i Krimsk. Det här kan vara kontentan av att det är flygföretag som var på väg dit som fick gå hit istället. Och det är ju ganska snabba. TU-22, den gör 40 mil på 10 minuter. Så hotet kvarstår, även om de här är ombaserade idag. Då blir det ungefär samma hot. Nu ska vi se här då. Så är skadeordern idag. Den är första röd. Bekämpar startbana, samtliga IL-76 och eventuell trupp på Soganlug flygplats. Blå division bekämpar startbana, bombflyg med T-22 och basstrupp på Tbilisi flygplats. Gul division startbana och två A50 Mainstay och Vasiani flygplats. Mainstayn, de ska vara borta när gul division lämnar målområdet. Så vi tillfogar förluster på fienden med sånt som är svårt att reproducera är tanken. Även då S-37 underrättsplutonen kommer att utföra resultatspaning på samtliga områden när sista verkansgrupp har verkat. Alla divisioner bekämpar primärmålen om bränsle. Därefter beredd bekämpa fientligt flyg. Efter M5 då som är målpunkterna. Samlingspunkten är B6. Tills alla och blå divisionen är den som har längst att flyga. Och så kommer in sista med målområdet. Så där, alltså ut på M6. Kanske taktiskt där. Och när man har bekämpat sitt mål. Och
det finns ett litet fönster att ligga kvar som närskydd. Eller att bekämpa eventuellt fientligt flyg. Vi vet inte vad som händer när vi börjar att fälla här. Och det kan även finnas då flygföretag på väg hit. Men hotbilden är alltså så att det kommer vi se sen på bilderna att basen är under uppbyggnad och det som har landat här det står lite spridda stridsvagnar och lite grejer så, men det är inga stora med påfyllning ammunitionsgrejer och så som vi har sett. Och om det startar upp någon så är det väl av panik i så fall. Så att det är mycket troligt idag att vi kommer bli störda över målområdet i alla fall. Så här är det viktigt att utföra primärorden först. Och sen är det så. Det här är de flygföretagen som finns. Allt annat över det här betraktar vi som fiender idag. Då har vi en strategisk spaning på 10 000 meter. Den ligger alltså norr om vår färdplan kan vi säga. Och då ser vi också att blå har längst att flyga här. Och tittar vi på den lilla vänstra bilden här så jag vet inte, ser ni min pekare nu? Blå division verkar här. Röd och gul division. Om vi har samma måltid här. Och gul division kommer alltså passera Tbilisi för att komma åt Vasiani här innan vi vill förstöra de här A50-erna direkt. Så nu har vi utflygningspunkterna här ute. Syd, söder om målområdet. De samlingspunkterna. Det här och gul och röd, det är väl där som bränslereserven är störst. Så där kan man kanske göra en holding här. Och använda robotar. Något man har cirka kanske 4-5 minuters på sådär och rensa med det som finns. Och det gäller då, det är mycket flygplan som kommer vi flyga in här över till Blaze. Så vi kommer hamna precis i målområdet ganska snabbt. Så det kommer vara mycket flyg i luften. Och har vi otur så är det något som startar upp här också. Så att fokus på uppgiften. Och bort från målområdet. Samla er här. Och se vad som rör sig. Sen kommer blå. Här då. Och det gäller ut med hela färdvägen här. Är det någonting som är i luften så betraktas det som fientligt utöver de företagen som är redovisade här. Så våran spanare idag, Volger 98, den ligger alltså åker innanför. Den åker en annan egen navigering här. Och den kommer vara 2 minuter efter sista verkansgrupp idag. Servertid 15.10. Klart väder, temperatur 14 grader. Kun helg 1013. Molnbasen är 1900 meter. Sikten är mycket god. Och vidare. Ska vi se. Här är förarkorterna. Det är som vanligt där. Ja, de är lastade så här nu. 125% bränsle. Målfördelningen. Enligt divisionschef. Och vapen och bränsle enligt gruppchef. Här har vi röda. Det är Lasse och Scanfox som har varit och tittat. Nej, Gunfox och Gallo som har varit och tittat över målområdena här. Och det här är ju Soganlugg då. Det är, som jag sa, spritt infanteri. Det verkar som det är det här man har fått dit precis just nu. Några stridsvagnar, lite infanteri. Så vi har ett väldigt bra läge här att ta bort. Och det står väl bana 14 här tror jag. Så tittar vi på riktningen här så kommer vi flyga in i riktning 132 grader. Troligtvis här. Kanske någon snabb korrigering i sida.
Det är bana och IL-76erna och helikoptrar som ska bort här. Banan måste bli förstörd. Och helst allt flyg också. Blå. Det här såg det klockan 14.30 på målet. Det är banan. Det kan ju vara ett frågetecken med den här banan också. Om ni måste plocka den också i blå division. De står så här. Om inte något larm eller någonting går så att det beror på lite hur vi klarar anflygningen också. Här har ni måldata, har ni säkert läst. Gul division. Här då. Ni ska alltså enligt första bilden. Ni kommer flyga förbi. Vi ska visa er på Tbilisi. Ni kommer alltså passera Tbilisi här. Och ha Tbilisi på höger för att komma. Om ni tittar på färdplanen sen. Ni måste förbi där och slå ut de här A50-erna. Fel håll. Och de är ju placerade så här. Här, banan. Och här har vi då Gallo. Du kör resultatspaningen som planerat, va? Där. Mm, perfekt. Och då så får vi titta på anmälningslistan här. Vad du får för din första tid här på målet. Vi ska se, är vi ska se. Det är alltså gul 5 då som är 16.00. Vad sa du? Det är jag. Mm. Ja, det blir det ja. Här röd 7 var sist in där. Den. Just det. Mm. Där någonstans. Men vi kommer samverka på kanal 1 då. Som sagt, tips är att ha med sig några Johan 24 eller någonting med sig. På samtliga flygplan kan vara en tips. Det gör divisionscheferna som de vill här. Men bana och det strategiska flyget ska bort. Och vara beredda på eventuellt bekämpa även luftmål om de hinner starta upp eller någonting. Alltså. Nu ska vi se, det har varit lite, har jag fått med allting här. Några frågor? Vill divisionscheferna diskutera sinsemellan eller i grupperna? Nej, det finns emellan, men röd. Hela divisionen behöver ju träffas. Mm. Får vi se. Samma med jul. Mm. Och jag ska säga det också. Idag är det... Ni slår bara måltiden. Ladda staven, måltiden. Se till att ni har gjort en M-punkt. Och MB5. Och vi kommer... Att ligga någonstans. Den kritiskt, mest kritiska gruppen tror jag är Kane tidsmässigt. Ni kommer ha till godo någonstans lite över 10 minuter. Klarar ni på det? Ja, det ska funka. Ja. Det är last av vapen. De är alltså tomma här nu. Så att vi divisionschefen ska snacka upp vad ni ska ha för vapen och allting så att det är klart. Så ber vi via starta servern när ni är anmält klara. Någon mer fråga? Jag har lite tillägg här till. Ja, bra. Bara lite tips som jag märkte för några veckor sedan. När ni har fällt era, om ni fällt till exempel high drags. Då kan man faktiskt kasta balkarna efteråt. För att du tjänar 5% soppa på att kasta balkarna efteråt. De är ganska klumpiga så hänger kvar i flygmaskinen. Mm.
Det var det jag hade. Mm. Men inga mer kommentarer från Gallo och Scanfox här. Ni har ju varit och tittat lite i området. Eller? Det har varit väldigt bra underlag från er i alla fall, tyckte jag. Bra jobbat. Tack, tack. Nej, inga frågor alls. Inget att tillägga. Mm. Och du, Vegallo, du startar ju Kutaisi i Landa Sunaki. Samtliga Landa Sunaki är reserverna Kutaisi. Allt står ju i förarkorten och ni har allt i knäblocken också. Så. Ska vi hoppa ner respektive divisioner då? Några minuter då. Ja. En motorn är två som står längst bort. Där går ettan och där går trean då, och så fyran går mot den där som är som, ser ut som en ensam på den andra plattan. Då behöver inte störas utav våra bomber. Då har vi helikoptrarna kvar. Och sen så är det röd fem då som får. Det var svårt att se här. Ja, exakt. Jag ser på stream. Vad sa du, Stellan? Trean. Ja, som nummer tre. Ja, de där två, det står ju två stycken stora kärror där uppe på plattan. Ja, i mitten på banan där. Mitten på banan. Ja, mm. Just det. Mm. Och sedan att fyran lägger på den där ensamma där nere som ser ut att vara ensam på den plattan. Så då täcker vi ju bägge de plattorna hyfsat. Men vi kommer sju minuter efter er. Mm. Det blir ingen fyra i rödet. Det är tekniska problem på den maskinen. Okej. Okay. Mm. Tyvärr. Ja, det är så. Ja, vad tråkigt. Mm. Men vad ska Vince, vad ska ni? Då har ju ni den där plattan där nere till att börja med. Sen har ni helikoptrar. Lägger märke till också vad jag sa i början här. Att det kan ju vara att ni får se till att allting är träffat när ni kommer. Ja. Kan inte ni berätta om ni ligger lite före, för det blir ju svårt att gå in och få en överblick, tänker jag. Och... Ja, ja. Det finns ju ganska gott om tid där för oss att prata med er, va? Ja, ja. Hur har det egentligen gått där? Går vi allihopa med Hydrax eller? Ja, för det är nog bra. Om första rutten inte klarar av att ta banan, då kan ju... Ja, exakt. Prio att sätta banan för de som kommer därefter. Det måste vara prio att få den banan. För har vi fått den så är ju resten. Då har de bara de smala taxibanan. De har den. Nej, nej.
Vi kommer väl att samla oss ut vid B6 några minuter där ställan och kolla läget lite innan vi... Ja, vi börjar kunna hinna se ganska väl eftersom det är 7 minuter efter emellan. Alltså det börjar vi kunna se hur det har gått. Mm. Men ni kommer ju förmodligen få något flygplan kvar då? Ja, det lär vi ju få. Och helikoptrarna, det står ju... Men tar ni där bort de två bortre flygplanen? Ja, just det. Vi tar dem bortre med trean då. Ja. Ettan och tvåan tar banan och trean tar de där två där borta. Mm. Och sen kommer andra gruppen in 7 minuter efter och då kan jag... Då kan jag ta de bortre helikoptrarna. Det är så pass lång sträcka, vi behöver nästan ha två där. Ja, just det. Jag kommer ju att flyga över T-90 där, ser det ut som. Mm. Vem tar IL-76 som står söderut då? Ja, det får ju sista man göra i grupperna. Vem är röd 7? Det är Falcon, ja. Mm. Flygplanet blir ditt. Ja, ska jag ta 76an den hittosta? Mm. Ja, det fäller Hydrax och retur så kan du få en bomb på ME24. Det är den där stora helikoptern. Ja. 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 Och fyran, är det någonting kvar till fyran eller? Vi har ingen fyra. Vi har ingen fyra. Ah, nej men jag tänkte 8, förlåt. Jag tar väl det som blir över. Ja, du var 8. Ändå finns det 8. Ja, men då är det ju... Då, alltså det, då ska ju du ta IL-76an där. IL-76an och den där... Alltså den roten går väl på den plattan där nere? Ja. Det verkar tittar flygplan och helikopter. Mm. Ja. Infanteriet kan ju få stå och titta på. Det är väl inte prioriterat att sluta. Nej. Ja, men då går 7an och 8an på samma... Alltså hit och där plattan. Den plattan är nere. Ja. Det verkar ju vettigt. Och fick det ser ut som vägens förlängning för oss. Ja. Just det. Men då ska vi se, Vinst, då försöker jag ligga anslutet på dig och så fäller vi, går rota och fäller så vi inte spräcker. Men Stellan, hör av dig efter ni har gått in om det är någonting som har kajkats. Ja, det är rätt. Ja. Sen hade jag en tanke att vi som etta och trea skulle ta remsfällaren. Mm. För att åtminstone i den roten som går mot banan där. Alltså att, för den där T-90-erna, de har ju en förmåga att träffa otäckt. Ja, just det. Mm. De har ju en duska på... Om inte annat så är det kul att fälla rems. Mm. Ja, men jag tänkte ställa, ska du och jag ta motmedel? Ja, men då tar vi fullt med motmedel, då tappar vi så jävla mycket. Men det... Då ska vi ta både KA och KB. Mm. Bara för att, men det... Ja. Det känns som det är lite med KB alltså. Jag tänkte på U22, ja. Men det kanske inte... U22. Vad störst kända? Ja, det är KB nu. Det är KB nu. KB och U22 är samma. Är inte det remsfällaren KB? KA är remsfällaren, men det är skitsamma. Men, ja, skitsamma. Mm. Men jag tänkte ta remsfällan bara för det är kul att fälla remser. Jag tror att de har ett skit att göra nämligen i DCS mot. Ja, men jag tycker det ser proffsigt ut. Gör det inte det? Ja, det ser proffsigt ut. Det är lite kul. Och tack, vi gör det. Ja. Ja, men kanoners. Ja. Hur gör vi? Kör vi KB på båda vingarna då och halvlast high-drag eller? Ja, Hydreg och så remsfällan då. Ja. Eller ja, egentligen kan vi ta, du skulle kunna ta störkapseln om du vill. Ja, jag tänkte att jag tar remsfällan och du tar störkapseln på din. För vi går ju lite bredvid varandra så att säga in där. Mm. Ja, men det kan måste inte jag ha en av varje för att få balans i det? Eller? Nej, det är inte någon större skillnad. Du får ju trimma lite sidor. Oh. Ja, men det är ju ingen större skillnad med. Att du behöver ha så inte. Men det där är ju det är inte mycket att kurva med heller. Om vi åker på något. Om man ska ha massa. Nej, det är slänga lasten och tända zon 3 ju. Men jag slänger blir aldrig av med kapslarna. Väl? Nej, störkapslarna kan vi inte slänga.
Ska vi skita den då? Eller hur gör vi? Ja. Okay. Alla, ja. Ja, ta full last om du vill så tar jag en rensfälla. Ja, jag tar. Jag tänker inte ge mig jaktstrid. Nej. Vad säger du, Pio? Vi kommer in nära T90, men vi kör full last. Ja, vi kör full last och så. Ja. Så jodlar vi, så då kommer de. Ja. Det är bra taktik. Jodladio! Jag såg inte jag riktigt hur, man får ingen uppfattning om navigeringen in där, men ja, vänta. Jag räknar med att jag tände zon 1 vid B4 ungefär. Ja, tiderna, jag tror jag har lagt farterna från B3. Men grabbar, visst är det Tbilisi som vi ska anfalla? Vi tar sågan luggbasen till höger om Tbilisi. Ja, det var det jag tänkte varna, för det är ju för fan, det är ju flygfält överallt där, så att ni är säkert att ni går in på rätt. Mm. Precis, det kommer bli mycket flyg. Vi kommer behöva hålla fokus på bara vårat objekt till fällning, oavsett vad som är runt. Och så 75, det blir nästan acceleration med C, med ettan i alla fall, eventuellt 12 man 75. Vi får se. Men sen tänkte jag zon 2 i anfallet. Vi måste upp i 85 i anfallet. Ja, det är ganska tajt nivå där. Fartökningen ligger efter B3 i alla fall. Någon vill bara slå tiderna nu. B4, det ligger den. Ja, just det. Mm. Så det är ganska lång, och det är ju, vi går i där någonstans. Där måste, där. Just det. Mm. Ja, då kanske de där distanserna som står, är de distanserna fram till punkten, eller hur är den där listan? På förarkortet menar du? Ja, just det. Vägbron där uppe, 116,87. Är det distans från start och till vägbron? Ja, jag tror det. Ja, där är det. Ja, just det. Själva varje sträcka här. Ja, just det. Som visas på B3 är alltså 117 till. Det blir ju 8 mil på zon 1. Mm. Ja, det blir ännu, alltså om du tänder vid trean där, så är det ju 117 km till fyran, och sen är det 53, det är ju 16 mil. Det har vi inte soppat till. Vi måste ju gå med grundmotor. Men det måste vara upp, för det är två korta sträckor innan målet. Mm. Men det är 8 mil från. Det är 8 måste mil fram till B1, och sen är det 11, nästan 12 mil fram till B2 då, om man är. Ja, och sen är det 12 mil igen till B3, ja. Sen från B3 är det till målet 8 mil. Ja. Ja, just det. Ja, just det. Det blir det. Ja, just det. Ja, men det är riktigt. Så är det. Mm. Ja, men det går. Ja. Ja. Mm. Men är vi redo för att jag ska höra med de andra här då? Ja, det kan vara gå åt skogen. Det är inte så farligt. Det var ingen SRS-uppdatering idag, va? Nej. Ja, bra. Ska vi hoppa ner i femman, Winston, och ska vi ställa här? Kanal 1. Ja, men vi kan väl hoppa ner i femman då. Ja, vi ligger så långt vi ser. Gillian som ska uppdatera, var det helt kört för han eller? Ja. Men vi ligger på. Vi skulle ligga på kanal 1 allihopa. Va? Så jag tänkte att jag får ta på dig där, minst. Om vi ska tala om något för. Nej, nu försvann. Den är. Aj, just. Men. Tobias. Vi är ju fyra. Pakistan kommer vi. Ja, just det. Jo. Jaha, ja just det, du är inte med och flyger där. Skit. Jag ska bara ta med luren och ta en tröja. Jag har skickat till Mia. Ska vi se om han skriver. Ja, då ska servern vara igång tror jag.
turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Request rearming. Copy.
Rearming complete.
röd 5, är ni redo för läktaren?
Blå 2 ansluter den.
en kanal Adam. Åstånd. Red 5, skifta kanal Adam. Kanal Adam.
Snack i vikt 82 landningsgrad på bas. 09. Snack i vikt 81 landningsgrad. Final. Snack i vikt 82 final. Röd 5, rot, svänger bas, är landningsklar. Viktor 29, landningsklar. Du låter lämna.
Rycker sig ner, lämnar banan. Samma, men det där är ju ett virtuellt problem eftersom vi har spanarna i, vi har tagit tredje grupperna till det här eftersom att vi inte använder det så ofta ju. Ja. Och tredje gruppen är ju också en virtuell skapelse. Det här ska väl revideras så småningom ju. Men därför vill jag att om vi skulle behöva öppna alla grupper, då skulle det ju bli en konflikt med gul 98 där. Så därför behövde jag ha ett namn för att slippa göra om allting i sista stund. Så därav Volger 98 fick den heta då idag. Okay. Den hette där förra gången också. Det kunde vara Volger 32 eller någon, vilken grupp som helst egentligen. Nu ska vi se. Volger. Det kommer. Tack Mia för att du lyckas fixa server och allting idag. Funkar den? Ja då. Ja, ja. Är ni nöjda med patchen då på Viggen? Ja, för all del. De har sabbat radar. Den såg ju lite skum ut. Den är alldeles grön. Ja, ser ut som ett gammalt Amiga-program från 1990 ungefär som brukar radarstation. Vi hade ju en väldigt snygg radar. Det var ju precis som den riktiga radaren. Och nu är den inte det. Men jag ska skriva på deras forum och skälla på. Det brukar inte hjälpa. Skriv inte det som var bra. Men de har inte gjort något annat. Alltså, det såg man ju nu när vi planfällde fäll. Lastlampan slocknar ju inte när man säkrat sig på den. Och så går ner. Går upp i skede anfall för att få den. Alltså. Ja. De har ökat belysning på den där. Så de syns. Enbart kosmetiskt. Det är bara kosmetiskt, ja. Jag tror inte det är någon som kan koda längre som håller på med det, utan det är bara kosmetik. Vill du kan jag stänga av servern? Eller? Ja, det kan jag. Jajamensan. Mm. Oj. Det här verkar bli ett attack vi gör i alla fall. Okej. Vi väntar väl lite grann. Per-Olof har somnat i sängen med surfplattan i knät. Ja, han blev väl nedskjuten nu? Ja. Ja, han sprängde sig själv med sina egna bomber. Ja, det var det. För jag tittade på ert anfall där, nämligen, och då såg jag. Det var inte honom jag följde då, men jag såg att det var någon som exploderade framme. Mm. Ja, det är lättare om man får banne mig inte dyka, så är det minsta. Då blir man risig till. Men jag fick nog ett par helikoptrar i alla fall. Det blev två röda symboler i alla fall. Ja, just det. Hur är det?
Då ska vi se. Det är bara stick. Gör det här. Vi kan väl ta grupperna här då, tur och ordning. Så för röd ett då. Då tittar vi på gemensam attack lite snabbt. Hålla så allt att fungera. Det är ingen annan. Nej, just det. Bra. Lite för snabbt. Ja, typ. Det har varit rätt mycket strul idag. Så att jag var tvungen att tjuvkika faktiskt. Hur ser ut? Vänta, jag ska ta. Så, ska vi ta live. Ja, vi då. Vi startar ju. Stream. Det är väl här. Det är, vi behöver inte titta på hela den långa. Nej. Nej, men vi startar väl normalt. Jag var lite tidig upp på. Oj, jag följer det här fram. Det är något fel. Det är det. Mm. Hopp. Ja, men det gick väl. Vi hittade ju. Vi var ju tre. Vi hittade. Jag hittade brytpunkt nummer 2. Det var en stor järnvägsbro. Såg jag, så vi låg bra till. Sen var det bara åka. Mm. Och jag fällde, jag rensade nog banan, eller jag rensade gjorde jag inte, men jag förstörde bortre delen. För ettan skulle gå mot bortre delen och tvåan skulle gå mot tidre delen. Men vi tror att våran tvåa hade lastat dykbomber. För när man tittar på techfilm så går det en bomb från det flygplanet. Mm-hmm. Och det brukar tyda på att det inte är planfällningsbomber. Och trean gick på den bortre plattan den sen där det stod 2 EL76. Jag tror det träffade ganska bra där, vad jag kunde se. Här kommer mina facklor. Vi hade facklor med oss. Ja. Det var en EL76 kvar där, ser jag, utav mina. Ja, just det. Om den var skalad eller om den var kvar helt, det vet jag inte. Mm. Det var det. Sen skulle jag egentligen meddela er i röd 5. Jag fick aldrig ta på den. Ni låg inte på kanal 1 antar jag. Ja. Gjorde ni? För jag ropade efter er ett par gånger. Jag tänkte att ni låg långt bort. Ja, det var helt knapptyst på den radio. Ja, det var festligt. Det var konstigt. Ja, jag vet. Jag ropade ett par gånger för jag tänkte att. Ja, vi hörde inte. Men distansgrejen är igång på SRS. Så man hör inte förbi berg och långa. Nej, det är antaget att det var det. Ja, just det. Jag hörde det lite svagt. Ja, just det. Ja, då är det det. För jag tänkte tala om just att bortre delen på banan var utslagen. Hittade delen. Nej, jag tänkte inte så. Jag tänkte det var en dryg äkel som inte säger något. Ja, just det. Jo, men det. Ja, jag försökte verkligen. Två gånger. Nej, alltså vi hörde ingen. Inte en enda. Jag hörde blå någon gång när vi var uppe in på landning. Då började jag höra folk. Mm. Lasse hörde också när han kom in där. Är det därför menar du som inte hörde så mycket sen, eller? Eller vad sa vi? Ja, och vi låg i dalen in här så att vi låg lågt. Mm. Mm. Jag följer er här när du är inne på mot Sågalugg här borta då. Får vi se. Vi skulle anfalla i två rotar hade vi tänkt. Mm. Lite halv. Spännande. Mm. Men ni kom in ganska bra. Var i riktning eller? Ja, det gjorde vi. Lite små justeringar kanske. Ja, här var det ju inga problem sen. Nu får vi se vad som händer med stick då. Har min brunnit upp då? Till den, för jag trodde det är någon. Ja, jag tror att du skadade den andra som stod där också. Ja. Jag skjuts det lite igen. Fick ni bort den där? Ja. Ja. Oh, perfekt. Mm. Vilket var perfekt. Ni fick bort den sista EL76an där. Ja, det ser ut som det är en helikopter kvar. Ja. Det må ju vara hänt. Hur många helikopterar stod där då? Det står på, jag kommer inte ihåg, nu var det 3 eller 2. Ja, nej, 4 är det nog. En där, 2, 3 eller någonting. Ja, jag tror jag fick 2 stycken. Det blev 2 röda rader med text. Ja, 4 är det.
Då fick du alla tre där då. Eller? Det gick... ja, jag fick två. Mm. Och så var det... Vad heter du nu igen? Jag tog stick kamikazebombar innan det gjorde han inte. Han gick upp i luften. Ja, jo, tack. Jag tror jag gick in i mina egna bomber. Ja, jag tittade på ett anfall. Och då... Du heter Stasik, du som låg sist. Jag är så här. Ja, var det mig du menar? Ja, ja du... Ja, jag fick sista IL-76-en där. Ja, just det. Ja, Patrick. Mm. Det hände det mycket när ni kom in i dalen där, eller var det... Det var inget ni tänkte på kanske, utan ni fokuserade på målen där, eller? Skulle det ha hänt något? Nej. Nej. Vi åkte omkring och pratade skit. Kanske hade, det var, märkte det kanske hade hänt lite, jag vet inte. Vi får höra. Men ni kom ju där, så det verkar ju rätt lugnt där i alla fall. Ja, det var helt lugnt. Det var inget. Mm. Ja, något mer? Råde fem. Nej, det, alltså, ni får, vad säger ni? Grabbar. Nej, det var rätt så lugn flygning tyckte jag. Så han faller så lugnt igen. Ja. Ja, inga tillägg. Mm. Kane då? Blå. Ja. Delar upp oss så att första roten slår ut stridsvagnarna för att göra området lite säkrare. Andra roten går på banan och förstör den, och sen kommer andra grupp och förstör flygplanen. Så vi bestämde oss för att prova RB-75, för de har ju mekat lite med den. Väldigt svårt att se i den. Det är suddigt och väldigt dålig zoom. Så jag lyckades sänka en stridsvagn, för jag hade övat lite innan. Maktub hade inte övat innan, så han lyckades inte få någon låsning. Men ja, en stridsvagn bort skjuten, så blev lite säkrare i området. Sen kom andra roten in med high drags och lite snett, men ja, du får kolla själv hur de träffade. Ja, just det, på banan här, ja. Mm. Ja. Ja, men ja. Det där ser ju rätt. Det ser bra ut. Ja. Ja, sen återvände vi till bas. Mm. Hade ungefär 20% bränsle kvar och hade tagit väldigt lugnt på ganska hög höjd på vägen dit. Och jag hade bara två RB-75 med oss för att spara vikt. Och sen de andra hade bara hydrax utan några RB-24 på vingenspetsarna. Mm. Så det var ganska lugnt med bränslet ändå. Ja, slut för första grupp. Jag tar det tidsmässigt här då, för då är det alltså Unos Q1 som kommer in. Så har man samma måltid som rödet här. Se hur ni är. Mm, Uno? Ja, vi hade ett bra snack inom hela divisionen hur vi skulle lägga upp detta svåra mål med en mindstay i ena änden och en i andra änden på flygfältet. Och sen barnbekämpningen. Och då kom vi fram till att vi i gul 1-4 skulle ge oss på banan, och vi diskuterade om RB-05 och bomber. Det blev hydrax av det hela. Och att vi drog ut i en kolonn, va, så att jag skulle bomba längst bort så att säga, och tvåan i mitten och sen de andra, så att vi inte störde varandra, va. Och för den biten så var det väl inte något som var konstigt. Vi kom ju inte spikrakt på banans förlängning, vilket ju inte... I och för sig, kommer man alldeles rakt på banan så kan man ju lägga hela klabbet jämte också. Kommer man lite snett så kommer kanske någonting på. Men vi tror att vi fick hål på banan på många ställen. Mm. Och sen den andra gruppen, de tror jag gick med raketer mot mainstay. Men de får väl snacka om det. Vi hamnade i strid med lite T-22 där. Vi sköt ner 3 stycken efter det. Och sen var det lagom med soppa hem och landa. Så det var en kul övning.
Hade ni planerat för något särskilt luftvapen där? Eller R2R? Eller tog ni standard i robot? Det gick ju inte att ta annat med än att ta 24 i vingspetsarna. Mm. Så att det var ju det vi hade. 24 Johan. Ni hamnade ju perfekt där. Där tänkte jag att ni skulle bli få kanske lite tidigare där. Men, ja, jag schabblade lite med den första T22an. Sen ställde jag in rätt och hamnade och sköt ner en annan. Mm. Och Lasse fick väl en och jag tror Jeffsy fick en också. Så att säga. Så, ja. Jag svängde in bakom där precis. Där. Mm. Så de här var ju på väg att landa här. Det var ju hyggligt att vi fick dem. Annars hade de slått sönder landstället när de skulle landa på banan. Då. Ja, men de har flugit ganska långt. Så att de har inte så mycket val. Det finns inte några nära alternativbaser heller när vi har varit här. Så att, Nej, men de var ju stora och fina att se, så det var okej. Okay. Vad bra. Och sen sköt du på mig då, men du missade. Ja, ja, just det. Det blev lite rörigt där. Och så, för att först gick jag mot en. Nej, fan, det var en Viggen. Och sen så var det. Nej, den där är ju definitivt. Vingarna hänger ju rakt ut, tyckte jag. Va? Men så väl var så träffade jag inte. Utan den över sidan. Då ser jag. Vad ser du? Vad... något mer där. Ja, då den andra gruppen där, gul 5, som vi var ju en division som gjorde upp om det hela, men de skötte sig själva, gul 5. Då ska vi se hur de lade där. Ja, det har varit lite fel ordning nu, men det spelar ingen roll. Chaplin, vart har vi där någonstans? Vi tittar på er också då, när vi så. Ja, vi gjorde ett arakanfall och delade upp roten i två liksom. Mm. Så träffa... Jag tror vi lyckades skjuta ner. Ja, vi lyckades ta ner målen. Ja. Jag som gjorde ett lite konstigt anfall bara. Jag ska se vad ni får till här. Här har ni sikten upp på den ena med stegen där, va? Inga problem att hitta den eller? Nej. Den där blir nog jag träffad faktiskt av någonting. Fick inga skador vad jag vet. Men... Ja, de sköt ju med lite kul där när vi passerade. Både vi första och er också. K-pistan var slag. Mm. Efter sen här... Råkar ni inte på någonting heller då, eller? Nej, det ser rätt så lugnt ut. Det är jättelugnt. Nu ska vi se, då har vi blå 5, va? Välvet. Mm, precis. Det ligger egentligen före, tror jag, här, va? Gör vi det? Ja. 16.04 hade vi satt in. Ja, ni skulle egentligen införa Chaplin, då kommer ni säkert. Men sen. Det var jag som tog lite. Okej, vi tog de mål som låg på plattan. Vi hade delat upp det så, och jag tror vi fick ner allting. Plus en av våra egna flygplan då. Mm. Som träffade sig själv. Titta. Ja. Det var inte mycket kvar. Jag tror det var ingen kvar misan där. Håller Sive... Så ni de där, säger vi, eller? Nej. Det såg vi inte. Men när vi åkte hem sen, då hade vi 4 flygplan som inte fanns på FDE-kartan. Typ 15 kilometer till höger om oss. Mm. Men de brydde sig inte om oss tydligen. Det är väl det här ni ser här, va? Japp. Ja, just det. Ja, flyger fint här. De kan ju inte landa någonstans. De vet inte var de ska ta vägen. De försvann från kartan sen. Eller, de
bränslet tog slut. Mm. Det var så. Kan vara lite så som var meningen. Tror jag. Mm. Det här är inte min starka sida, får gå någon kurs någonstans om man ska hålla på med så här flyg. För det kan ju lätt bli fel också åt andra hållet, så att det blir hela divisionen blir plockad kanske. Då ska vi se om någon annan som har någon reflektion. Just det, Gallo. Spaningen, ja. För fasen. En kommentar bara om... Han är här. Är Gallo kvar? Han kom bakom oss. Fick du några bilder eller någonting sånt där sen, eller? Ja, jag lyckades ta lite bilder. Mm. Lyckades du få igång få spaningsprogrammet att funka också, eller? Det glömde jag. Ja. Mm. Men, ja. Men här ligger du ju 16-10 ungefär över första målet, va? Det var väl ungefär som du hade planerat, va? Ja, det tycker jag. Mm. Så fick lyckades du flyga över samtliga, eller? Ja. Jag tror jag tog en sväng där och kör över de två andra. Sen. Mm. Och sen stack jag igen. Ja. Du råkar inte på något heller? Eller? Nej. Det verkar inte så att nej, det var ingen som sköt på mig. Och så. Jag hade ju kapslar och allt. Men, nej. Det är perfekt på lägsta hemåt, snabbt som bara den. Ja, det var perfekt. Mm. Jag vet inte om jag sa det, för du var den enda som inte fick gå i strid idag, egentligen. Ja, jag är nöjd ändå. Efter att du har filmat. Ja. Mm. Vad tänkte du säga, Stellan? Jo, det här med... Med att fälla det vi har under vingarna, så det fanns inte speciellt många extra tankar. X-tank heter det. Det är ingen fälltank. Om man inte är i nöd så ska man inte fälla grejerna under vingarna, vare sig balkar eller något annat. För då tar kriget slut ganska fort. Det finns inga reserver. Det är en X-tank. Den hänger egentligen fast. Mm. Just. De ska inte fällas. Och framförallt ska inte balkarna fällas om det inte är ren kris. Och det var det. Flygplan. Det var det. Ja, det är lite kuriosa. Det kan vara kul att titta på hur alla snurrar ner. Ja. Mm. Nej, det är inte kul att kolla på. Nej. Det blir bara pinsamt. Nej då, ingen fara. Velvet och Chaplin, ni ledde ju grupp. Velvet inte lätt på någon grupp tidigare, eller? Nej. Gick det då, tyckte du? Jo, men jag har kört lite på Squad Nights. Ja, ah, okej. Okay. Jag blir lite varm i kläderna nu, nästan. Mm. Det är bara radion som fortfarande är lite... Men du fick bra hjälp i gruppen, va? Ja, eller? Jättemycket hjälp. De var superstöttande. Stöttiga. Till samtliga då, hur gick det med programmeraren datastav? Därför ni hade rätt knappt med tid, va? Eller hur? Att samtliga grupper på när vi startade, eller? Ja, den gången funkar ju allt. Extra. Gul 1 där, vi hade jättemycket tid. Jag tror vi hade 15 minuter till start när vi hade snackat färdigt och gjort allt färdigt. Så att säga. Så vi fick sitta och snacka ett tag innan vi startade motorerna och körde ut. Mm. Ni hade ju kortast. Så stämde tiden väldigt bra. Plötsligt så var vi 15 sekunder sena. Och jag begrep inte varför. Det stämde hela tiden. Och så var minus 15 plötsligt. Vilken brytpunkt var det? 4:an, 3:an kanske? För då var det väl inställt Mach 0. Ja, det 5:an var målet. Va? Så att det var ju... Efter, runt 4:an alltså som det blev minus. Ja, för då var väl hastigheten ställd på 0,75 eller någonting. Så att... Ja, men herregud. Knäblocket stod 0,75.
Och Viggen hade 0,79. Ja, du menar... Vi hade ju full spis, så att det var inte mycket att göra åt det. Ja, du menade den printade briefingen och det knäblocket som låg. Ja. Mm. Och den printade briefingen hade B3 som 0,75 tror jag. Sen 0,75 på B4 också. Mm. Men CK37 hade då 0,79 från B4. Men den räknar ju... Mission Editor räknar i fjärde benet. Mm. Det gör det ju inte i Combat Flight. Det blir lite fel där med jättesvårt tycker jag. Jättesvårt att... Jag hade en fel där jag tyckte allt stämde en gång. Så jag försökte använda den, men sen fick vi göra nya efter ett tag här. Så här såg det ju ut. Det var ju lite trångt här att komma in, men jag såg ett gul nu. Gick väl lite över höjden istället, eller? Här. Ja, vi svängde lite till vad blev det, vänster om för att försöka komma längs banan, va? Ja. I det hela. Men jag förstår inte varför det plötsligt bara hoppade till. Jag tror det var minus 14-15 sekunder någonting sånt. Mm. Jag tyckte ni löste det här jättebra. Jag var väldigt orolig för det är rätt mycket flyg som skulle in samtidigt där. Och sen helt plötsligt så baserna ligger väldigt tätt också, kan jag tycka. Så det där var väldigt spänd på att se hur det ska funka. Men det verkar ha funkat jättebra. Inga kolliderar med varandra i alla fall, verkar det som. Heller. Mm. Jag har inget mer att tillägga om ingen annan. Jag tänkte på en grej, Pakistan. För att nu hade vi tre fulla divisioner och vi diskuterade lite grann att nu när vi har så många nya som har kört GFUN, det kanske var folk som var rädda att hoppa in för att alltså, grupp 9 är grå liksom. Man kan inte anmäla sig på den. Eller det ser ut som det i alla fall. Ja, jag kan förstå hur man tänker där. Du menar att vi skulle ha öppnat den lite tidigare? Mm. Ja. Kanske man skulle ha gjort, men vi var ganska måna om att fylla alla divisionerna. Plus att några kanske får förhinder också, vet man ju inte. Men jag kan hålla med dig att man vill ju ha med alla som vill vara med. Så det kanske vi kan ta med oss och öppna de grupperna. Jag tror att de här 3D-grupperna kommer att försvinna så småningom. Att det kommer bli en grön här istället då eller någonting. Vi får se vad som händer. Men vi ska ju ha, de här är ju våra extra marginaler så vi ska få med alla som vill vara med. Det är en bra tanke. Vi kan ta med oss det här som du säger. Mm. Det är jättekul att det är många nya med också som... Ja. Ni får gärna hänga kvar och titta och snacka om ni vill. Jag tar och hoppar ut nu från så här vi. Tack för idag. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.